Ni ska inte ta några droger inte. Om ni gör det, vet ni hur sur jag blir? Nice. Nice. Två kossor. Tjena mannen, ska vi ha kul tillsammans idag eller? P12, eller vad är det? P12? Hej! Vill äta sill och lite Coca-Cola med det. Hälla det på sillen, hälla lite i färg. Och sen äta det. Det är jättegott. Har du ätit det någon gång? Skit då! Skitunge! Hej! Fan, hur mår du då? Nej. Hon vill alltså vara med på bild. What's up, man? What's up? Det är ingenting som händer. Kevin Alexis är det bästa som finns i hela världen! Det här är mitt ansikte, vad ska du veta? Det här kan bröt uppsidan i belastning. Känns ingen kort. Referens. Ni, vänta. Tänk bara. Och sen spela. Tjena grabben! Har du rökt hasch ikväll? Yeah! Eller vill du röka hasch med mig? Bitch! Jag kan bjussa lite på om du vill. Motherfucker! Men det kostar 439 kronor och 52 öre. Har 52 öre på banken. Det vill jag ha nu. Yeah! Duttar! Duttar! För fan, så du på med min räkning och fan då. Tjena dig! Hur mår du? Jävlar, sitt trött du. Du har samma tapeter som mig fan. Hejsan grabben, kvinna, barn, pedofil. La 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 la. La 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 la. Spela då för fan. 1 9. Fin snagg, Jack. Även om jag har två öron så ser jag dig. Vad fan håller du på med? Hej! Pippa! Ja, hej! Hejsan, P12-man! Hej, Maurin! Jävla orunge! Jag är bäst! Yeah, bitches! Nice ass! Vad fan, fin lampa. Hehehe!